Ja, vi fortsätter att bevaka miljöfrågan här på mässan Alfresjön. Alldeles in till Miljötorget tittar vi IFAB och Anders Mattsson. Vad är IFAB för någonting? Vi är ett företag som håller på med vätskefiltrering eller vätskerening. Och det vi ställer ut på mässan här är ett filtersystem för filtrering av spolvatten från båtbottenspolningar. För det har ju blivit nya regler runt det här. Ja, det finns ju ett regelverk. Det finns ju rekommendationer från Havs- och vattenmyndigheten om hur man ska hantera det här med båtbottenspolning. Mm. Och alla båtjobbare och mariner får göra en liten ombyggnad. Ja, inte så liten heller. Nej. Det är ju ganska mycket de får göra. Mm. Och det är väl många båtklubbar och hamnar som passar på att renovera lite mer än också när de ändå är igång så att säga. Mm. Nu har det funnits en del bidrag att söka, LOVA-bidragen, som många har lyckats få hjälp med då. Mm. Och finansiera det här till en viss del. Berätta vad IFAB, vad är så speciellt med era produkter här? Det är några stora rör med någon filterkonstruktion. Ja, just det. Det är stora rör. Vad det helt går ut på det är att ta hand om de här partiklarna som blir när man spolar båtbottnarna. Det är ju färgpartiklarna man ska komma åt. Mm. Och det är de som man på något vis ska fånga upp innan man släpper ut vattnet tillbaka till havet. Då. Just det. Och, så att ett helt sånt här reningssystem, vi har ju egentligen tar ju hand om det, den sista fina poleringen i slutändan, men innan man kommer så långt med vattnet så ska man ju då fånga upp allt vatten, man ska leda det genom en trekammarbrunn där man ska samla upp det mesta av föroreningarna. Just det. Och sedan så sköter vi steg 2-reningen då, själva poleringen. Mm. Så det är egentligen bara det lilla fina på slutet. Och vad blir slutprodukten? Det blir vanligt vatten? Ja, eller? Ja, visst. Vi ska ju kunna möta de här kraven då som Havs- och vattenmyndigheten har satt upp så att vi då kan få lov att släppa tillbaka vattnet igen. Mm. Och då får det inte innehålla hur mycket koppar och zink som helst. Och det är de målen som vi har. Var tar det vägen? För det måste ju bli någon slutprodukt kvar. Ja. Du får ju mängder av slam. Alltså man blir förvånad hur mycket man får. Mm. Och det är den reaktionen som vi har sett nu. För det är ju alltid ett litet motstånd i början. Det är där. Varför ska vi göra det här? Det kostar bara en massa pengar. Mm. Men faktum är att de flesta som har kört ett sånt här system ett år och börjar titta i sina tankar sen och ser hur mycket man har samlat upp blir väldigt förvånade. Hur stora mängder det är. Och vad tar det vägen då? Det måste man ju till slut skicka på destruktion. Det måste man göra. Ja, det blir destruktion. Mm. Det är ju miljöfarligt avfall. Det är ju giftfärg. Och det är inte bara de moderna färgerna som finns där utan det är ju gamla färger som kommer fram också när man spolar de här båtarna. Mm. Det finns ju ganska många lager. Det finns många gamla båtar ute. Det finns det, ja. Ja, och det finns många lager färg. Ja. Och det kommer fram mycket gammalt och det ska man ta hand om. Så det blir destruktion och det är en ganska dyrbar historia. Mm. Och den här anläggningen kan jag tänka mig en ganska stor investering för båtklubbar och mariner. Jo. Våran del i det här är ju cirka 100 000 kronor som våran anläggning kostar. Mm. Och det är en betydande del i det hela. Det är väldigt svårt att säga hur mycket hela investeringen kostar för det beror väldigt mycket på vad man har för markförhållanden visar. Men någonstans mellan 300 och 500 000 brukar det kosta innan man är färdig med ett sånt här system. Och utav dem så är 100 000 som kommer från våran bit då. Om diskuterar frågor just så det är väl många som kommer dit och pratar med dig kan jag tänka mig och ställer frågor om detta. Ja, i och med att det är så pass nytt och det är ju en liten udda sak. Marin håller på med båtar och båtägare håller på med sina båtar. Och detta blir som en ny sak som man ska sätta sig in i och lära sig. Så vi får väldigt mycket frågor. Mm. Försöker var så tydliga som möjligt. Kan man komma och prata med dig på mässan här? Du står alldeles intill Miljötorget. Ja, men välkomna hit. Så kan jag försöka hjälpa till att svara på frågor och ge lite tips om vad man ska tänka på när man börjar bygga även spolplattor och sånt där. Att man inte behöver uppfinna hjulet igen utan att man tänker till innan man börjar gräva. Det spar mycket tid. Tänk till innan, det var bra ord att sluta med. Tack så mycket. Tack ska du ha. Här var Lugna på Skärgårdsradion.